Ja, Jakob Stenqvist, fem matcher in i serien, serieledning. Hur är känslan just nu? Det känns jättebra. Vi tycker vi har ett bra go i gruppen och bra självförtroende nu, så det ska bli kul att fortsätta serien. En lite känslig fråga. Jag såg en intervju att du sa att du inte ville återvända till Modo. Vill du utveckla det? Nej, det kanske kom ut lite fel och kanske inte så jag menar, men från början var det ju att jag ville till Frölunda från början då. Och sen när jag skulle hit så tyckte jag bara helt en kändes bättre här och så då. Så kanske kom ut lite fel, men ja, jag ville hellre vara här, om man säger så. Ja, matchen i onsdags mot Modo, hur känns det? Kändes det rättare sagt? Nej, jag tyckte det kändes bra. Jag tycker vi styr spelet i nästan alla perioder. Det var lite i första, de var bättre kanske, men det fick ju en bra match överlag och tycker vi är värda 3 poäng. Var det högre anspänningen än vanligt för dig eftersom du ändå har spelat 3 säsonger där? Nej, det var det väl inte. Det var mer kul att möta gamla lagkamrater och kompisar, så det var, tyckte mest bara var kul. Och du spelade ju där i fjol, så det fanns ju några riktiga härliga folkfester och sådär. Om du vill jämföra fansen Green Devils mot Lumberjacks? Ja, jag tror de flesta vet svaret på det. GD är ju helt fantastiska. De är bäst i serien och i hela ligan, så det är inget snack att det är GD. Och du tyckte även det i fjol? Det tyckte jag. Ja, vad hade du förväntningar på dig själv då när du kom till Björklöven? Nej, att jag ska utvecklas såklart och fortsätta spela mitt spel. Och göra det så jag utvecklas och sen förhoppningsvis bidra med lite poäng och spela offensivt. Så. Är det där du känner att det är där du vill bidra mer i offensiven än defensiven? Ja, såklart jag vill bidra i defensiven också. Jag vill utveckla mitt defensiva spel också. Men jag är från grunden en offensiv back, så det är väl där jag ska hjälpa laget som mest. Ja, du har en defensiv klippa bredvid dig och spelar mycket med Mikko Pukka. Hur tycker ni att ert samarbete fungerar? Jag tycker det fungerar bra. Jag tycker vi kompletterar varandra på ett bra sätt. Han är väldigt stark defensivt och jag är lite bättre offensivt. Så jag tycker vi kompletterar varandra bra. Och han hjälper mig mycket och jag försöker ge han lite tips också kanske. Men ni har det tydligt mellan er liksom, att han ska sköta defensiven och du offensiven? Eller faller det bara naturligt så? Nej, vi har inte sagt det rakt ut, men det blir väl lite så automatiskt. Grabbarna schyssta. Fixar med mössan då. Nej, men vad var frågan? Jag glömde helt bort. Tydliga roller och så? Nej, det blir väl tydligt. Kanske vi har inte sagt det rakt ut, men det har väl blivit så att han tar lite defensivt och jag går lite, spelar lite friare offensivt. Ni snackar engelska med varandra eller förstår han svenska? Vi snackar engelska. Han förstår lite svenska. Jag försöker lära mig lite finska av han också, så ja, lite trippelt där då. Vad har du lärt dig hittills då? Ja, men lite enkla fraser, bara lite korta sådär. Men ska inte briljera här kanske, men lite. Ingen finsk trash talk? Nej, inte än. Blir det mycket snack då på engelska? Jag tänker, ni är ändå 3 transatlanter i laget också. Jo, det blir det väl. Jocke tar väl det mesta på svenska och så. Men inom laget så blir det ju såklart mycket engelska. Får ni förklara för dem då vad det är han säger rent taktiskt och så? Ja, ibland så brukar han ha egna möten med dem då. Så han går igenom det med dem före vi går igenom med hela gruppen då. Och sen en sak som vi kanske inte borde prata med, men det är väl oundvikligt. Det stundar ett junior-VM som du är högaktuell för. Är det någonting du tänker på? Nej, inte alls. Jag försöker bara spela här och tänker fokusera på Björklöven och göra det så bra som möjligt, så får vi se hur det går. Samtidigt är det ju hur du levererar här som gör om du kommer med där. Jo, det är klart, men jag försöker inte spela bra för att jag ska komma med i VM. Jag försöker spela bra för att hjälpa laget och min egen utveckling. Så, ja. Ja, matchfritt i helgen och jag förstod bara träning då på söndag. Hur känns det? Ganska ovanligt. Ja, det har ju inte blivit så mycket lediga helger på sista delen. Kommer inte bli det under säsongen heller. Det är ganska tajt schema, så skönt att slappna av lite och ta det lugnt. Vi är inte så ofta man har chansen att göra det. Ja, nu ser vi ju inte det här då, men i en intervju tidigare så sa Axel Ottosson att han fick utse den mest fåfänga i lagen, att det var du. Och att du har en ganska perfekt lugg i början av säsongen och att kepsen från Modotiden är borta. Vad säger du om det? Nej, jag vet inte vad jag ska svara på det kanske. Ja, försöker. Är du fåfäng? Nej, det ska jag kanske inte säga. Fåfäng vet jag inte, men ja, det är viktigt att frillan ligger där den ska kanske, men fåfäng ska jag inte säga. Ja, då får du chansen att vända på det också. Är det någonting som vi bör veta om Axel som vi inte vet?
Axel, åh, han är ingen jätte i fotbollsringen på hörmatcherna där, men kanske topp tre värsta laget kanske. Okej, vi ska inte fråga vilka de andra två är, men ja, måndag match mot Vita Hästen borta. Har du bara funderat på den än? Ja, lite smått såklart. Det är väl det vi tränar för nu, och vi har inte fokuserat så mycket på dem än, utan bara på vårt eget spel. Men det ska bli kul borta match. Hästen har ett bra lag, många skickliga spelare, så det ska bli en rolig match. Men har ni någon nycklar som ni vet att om man lyckas vi med det där, då vinner vi? Ja, men det är väl vårt grundspel som vi ska ha varje match. Gör vi det fullt ut så har vi en stor chans att vinna. Ja, ni seglar inte iväg då på höga hästar nu när ni leder serien? Nej, absolut. Det är som vanligt hårt jobb som gäller. Och vi är inget jättelag. Liksom. Vi jobbar hårt och gör det enkla, så kommer offensiva sen också. Ja, vi får väl avsluta och höra då. Nu när du får ledigt i helgen, har du gjort några planer nu när du inte är matchen? Nej, inte än. Ta det som det kommer kanske. Det blir mest att ta lugnt bara. Ladda krafterna och fokusering på måndag. Ja, men då får jag önska dig en trevlig helg och lycka till på måndag. Tack så mycket.